Det här kommer bli världens tråkigaste video. Fredagsutmaningen. Jag har inte direkt någon utmaning. Som ni ser här. Det är någon som har varit då nallaren. Vi ska prova på den här. Slim Jim tänker ni. Vad fan Slim Jim? Det är ju bara kött, torkat kött. Mm, trodde jag med. Och sen tror jag att ni tänker, vad fan, du har redan varit en nalla på den här. Du har redan kivat på smaken. Nej, det har jag inte. Jag har ingen aning hur stark de är, eller någonting. Nej, jag har ingen aning. Som sagt, det här kommer bli världens tråkigaste, så kommer vi ta en näve. Oj, det var rätt så lång. Ja, det är så. Det luktar gott i alla fall. Nu vet inte om vi ser. Aish. Jag tror att vi pullar in skiten i munnen och sen får vi se vad som händer. Inferno. Mm. Det kittlas lite grann på tungan gör. That's it. Nej, jag har ingen aning vad jag ska prova. Jag tyckte den här såg rätt intressant ut, men nu vart du jävligt besviken. Trodde du skulle vara riktig jävla fyrig. Men what? Nej. Ren jävla besvikelse alltså. Så. Ja. Full förståelse om ni inte ens kommer gilla det klippet, för det var... Nej, jag trodde det skulle vara... Nej, jag inte död på en. Nej, inte ett skit. Jävla besviken. Nej, världens tråkigaste video. Jag ska undra om jag ska lägga en sån här hashtag världens tråkigaste video. Ska vi se hur många som tittar på det. Ching chong i kalsongen. Och som sagt, vill ni prova det så heter den Slim Jim Fire Fries Inferno. Ja, tack för mig. Hej då.